När vi sitter och kör här nu med eldriften in i Stockholm och åker ända upp till 10-12 knop. Vilken miljö det är. Det är ju som att sitta hemma i soffan. Vi står nu på Marell M17. Utrustad med två stycken 16 liters V8 dieslar. 1150 hästar styck. Hon har två stycken elmotorer på 230 kW styck. Vi har ett batteripack på 416 kW. Båten är knappt 18 meter lång. Så vid full last så väger vi cirka 25 ton. Och vi opererar ifrån 0 knop eftersom vi har el upp till en bit över 50. Patrol boats are usually used in search and rescue operations. They are used in police operations, border control. These kind of vessels have a very specific purpose. They need to be traveling at a low cruise speed when they are within the harbor area, and when they are in the open sea or in the deep sea, they need to go at a very high speed in order to reach to their destination. And this vessel is quite unique in a way because it's one of the most compact installation, and it's also one of the most typical installation you see out there in the marine commercial market, where you have a twin installation with an engine and an e-machine coupled together. Våran eldrivlina i den här är ju rätt unik. Den innebär ju att vi kan ju faktiskt gå på rent el. Vi kan också gå på hybrid, så vi knackar i dieslarna när vi kommer över ett visst varvtal. Och sen ligger vi också med elen som boost. Så när vi ska accelerera så hjälper ju elen till. Så vi får en otroligt snabb acceleration. Vi kan gå in i kurvan och behålla farten tack vare elen hela tiden stödjer oss i det. In hybrid installation at low speeds, this allows this vessel to travel in electric mode at 6 knots for up to 6 hours. And when it is in hybrid mode, when you combine the power coming from the engine and the e-machine, it can allow the vessel to go up to 55 knots. Partnership with Marell has helped us a lot in our electrification journey. We have learned how our product performs in a real life situation, where do we need to improve a bit more, and what we are really good at.